tog sin årliga dusch, svepte såna här badlakan kring midjan, lät skägget soltorka, drev upp sitt långa hår i en annan handduk, hämtade sin älgstudsare i vapenskåpet och gick ut på balkongen för att där putsa pipan. Då var Säpo där direkt. Jävla obehaglig upplevelse. Han klarade sig med blotta hårsmånen från döden faktiskt. Och efter det så tänkte jag att jag måste på något sätt göra en instruktionslåt, va? En instruktionsvisa för mig själv, så jag vet vem som är ond och vem som är god. Men jag måste ha musik till detta också, tänkte jag. Så jag snodde en låt, hälften från Chuck Berry och hälften från Ruben Nilsson. Jajamän. Vilka tycker om Ruben Nilsson här? Är det några här som gillar Chuck Berry då? Ja, det var några färre på Chuck Berry där. Slår man ihop er så blir det bra. Det är lite grann av en boogie det här, vilket vi ber om ursäkt för givetvis. Onda människor. Två verser om onda människor. En och en halv vers om goda människor. Kan ni tänka er att klappa så där folkligt i händerna? I am Lasse Berghagen. Onda människor, de finns ju överallt, i vartenda ett av alla världens länder. Du kan se dem under broarna när det blåser riktigt kallt. För där sitter de och värmer sina händer. Och dessa onda människor, de har inga hem, för de betalar ingen hyra i vår ark. Men ändå har de råd, fråga inte på grund av vem, att festa varje dag på sprit och knark. Onda människor, de finns ju överallt. Onda människor, de har ofta kort svart hår, krok i näsa, bruna ögon och ett pass, som de köpt för stulna pengar i något medeltida land. Och så kommer de hit i ondskefulla lass. Ja då. Och dessa onda människor, de firar inte jul och inte bryr de sig om svenska flaggans dag faller av. Ja, det är tur, vi har EU som kan hålla dem på håll och alltid ropa riktigt enligt lag. Onda människor är förbjudna enligt lag. Så ska det tydligen vara. Petter! Lilla Hans och lilla Greta, de har ju inte lätt att veta goda